since when did you start advocating this kind of journalism, huh? You're the one that's always talking about increasing the sales. Yeah, but not this one. Snälla! Allvarligt! Vad håller du på med? Förlåt, det var bara ett skämt. Ja, jättekul. Kom och se. Det var bara ett skämt. Det var inte så farligt. Vad är det med dig? Jag lovar att jag inte ska göra om så. Vill han inte att du håller på sig där? Okej, jag lovar. Aldrig igen. Gubben. Förlåt mig. Okay.